Många frågar ju läkarråd och hittar istället egna lösningar, och inte sällan så gör man det via nätet. Ja, brukar du göra det? Nej. Men många andra. Du kanske? Jag tittar på sjukhusserier på tv istället, där får jag mina råd. Ja. Hur som helst är det där ganska farligt. Barn som har typ 1 diabetes, det är en grupp som läkarna oroar sig för särskilt mycket. Det är, på en del sajter så står det råd som till och med kan vara direkt livsfarliga. Mm. Och en person som generellt tröttnade på vår fäbless för att googla om våra åkommor, det är öron-, näsa-, halsläkaren Henrik Widegren. Han skrev en sång om det här fenomenet. En stilla kväll sa min gamle far: min son, nu har jag inte mycket kvar, men innan jag tar farväl av dig, detta har livet lärt mig. Man kan leva sitt liv på många sätt, och det finns inga fel och inga rätt. Men vi skulle få en lyckligare jord om hela världen följde dessa ord. Googla aldrig dina symptom, ingen blir lycklig min son. Du får 100 diagnoser, du får tragiska prognoser, varje prick blir malignt melanom. Sök på hosta och diagnos, så har du en dold tuberkulos. Och söker du på feber och röd, har du ebola och väntar på din död. Och söker du på rinnande snuva, har du likvår som kommer från din hjärna. Och söker du någon gång på kli och klåda, allergisk chock, psykos eller båda, så googla aldrig dina symptom. Ingen kommer ge dig ett diplom. Du vill ju förstå, men det kommer kanske på att du har en extra kromosom eller två. Oerhört begåvad låt, Henrik Widegren, läkare. Ja, dessutom på Nisse Nyströms gitarr, ser jag. Ja. Jättefint. Det? Ja, det lät bra. Ja, det är fint. Ja, vi måste ju då fråga, hur vilken frustration skrev du, eller uppstod det här eposet? Ja, det var väl efter några besök på Raken då, där folk... men Google, det är ett fantastiskt verktyg, men ibland så... De flesta googlar innan man träffar mig. Och så hade några patienter som hade oroat sig väldigt mycket onöden innan vi träffades. Och så kunde jag träffa dem en kort stund och säga att de hade gått i 3 veckor och trott att de hade cancer. Och så får man ju säga att det var inte det. Men såklart, om jag söker på nätet så kommer jag hitta det. Liksom. Därför att det finns mycket elände på nätet. Men hur ska man selektera bort eländet mot det goda som ju också finns? Det är det som är svaret. För det finns ju enormt mycket information. Och jag googlar ju själv ju. Både på diagnoser jag inte känner till eller på symptom också. Men poängen är att det är ju... om man googlar, man ska bara vara redo att tro att man kommer hitta det värsta. Man ska vara redo på att man kommer hitta det värsta som man kan tänka sig. Det finns också med där. Och det är ju en sak också med diagnoser då, som kanske inte överstämmer med verkligheten och blir mycket värre än vad man tror. Men också att det finns botemedel, så att säga, och folk tar det i egna händer. Hur märker du det? För mig så nog inte det är lika stort, även ifall det finns ju... tycker jag lite rena... Du jobbar som öron-, näsa-, halsläkare. Exakt. Men det finns ju vissa så här rena kvacksalverisajter nästan, om man säger så. Som drivs antingen av privata intressen och så vidare. Sånt finns ju också. Men jag söker ju också, men då vet jag lite mer vilka sajter jag kan lita på. När du googlar, gör du det inför patienten? Om vi sitter där och tycker, om man söker... det är sällan... Men det har hänt ibland, men de tycker, ska vi inte kolla upp det? Då kollar vi upp det. Läkaren börjar googla. Nej. Det är ju snyggare att göra innan eller efter. Jag håller med, det är det absolut. Men det finns ju en annan dimension på det, att vi under väldigt många år har sett doktorn som den största auktoriteten och bugat och bockat och inte vågat ställa frågor och ifrågasätta diagnoser. Är det inte bra någonstans att vi kan, att vi liksom absolut. Frågor? Och jag tror det är mycket faktiskt en generationsfråga där. De äldre som kommer, min föräldrageneration till exempel, de kommer till mig för att de tror att jag har svaret och gör som det som jag säger ungefär. Men från min ålder och neråt så har ju typ nästan alla googlat innan. Och det tycker jag är ganska rätt, för då blir ju vårt förhållande lite mer jämställt. Man blir mer som en partner liksom, att de frågar liksom, de vet lika mycket som jag eller kan veta det. Och sen så kommer jag med rekommendationer. Och jag kan ju också utvärdera deras symptom. För det är alltid en sak, man är jättedålig på sig själv. Även jag som läkare, om jag har symptom så...
Ja, man är liksom, man är en dålig kliniker på sig själv. Men jag har ju sett 100 patienter med diagnosen innan, så jag kan säga vad som är relevant och inte. Jag har ett förslag, och det är att när man, Google lägger in hypokondri överst på alla sjukdomar. Ja. Kan det vara något? Jag tänkte också, jag tittar ju väldigt mycket på sjukhusserier, och då hade jag precis sett ett avsnitt av Akuten, och då kom en medarbetare in med väldigt rött öga, och då hade jag ju precis sett att man kunde ha högt blodtryck. Det var, kunde, ja. Så jag sa, du måste gå till doktorn. Ja. Och då gick han till doktorn och så tittade doktorn på honom och sa, är du bakfull? Varför han svarade du... ja. Och sen var det läkarbesöket. Det är också en diagnos, jag vet inte vad koden är. Men... du, bra låt för övrigt. Tack så mycket. Och tack för att du kom. Tack så mycket. Lycka till framöver. Absolut. Mm.